Varmt välkomna till Landsbygdsnätverkets presentationer av spännande innovationsprojekt. Via Landsbygdsnätverket och EU-satsningen IP Agri så finansieras över 110 olika innovationsprojekt. Och vi har 5 stycken företrädare för projekt här idag som kommer att köra 4 minuters presentationer. Och först ut är Thomas Börjesson från Agroväst. Varsågod, Thomas. Tackar, tackar. Tack. Ja, som sagt, vi får vara väldigt snabba här och jag ska snabbt presentera det här projektet, platsspecifik ogräsbekämpning. Och det handlar egentligen om att platsanpassa bekämpningen i vårsäd och det gäller örtogräs i första hand. Och som ni ser så är det vi Agroväst som är projektägare och jag projektledare. Sen har vi partners, drönarbolaget som har kommit med dubbelt här tyvärr. SLU Solvi, hushållningssällskapet Väst, Västra Götalandsregionen, RISE och Dataväxt. Och den utmaning som vi har arbetat med i projektet är att vi har försökt att få ner användningen av herbicider. Och anledningen till att satsa just på herbicider är ju att det är det preparat som används mest inom svenskt växtskydd. Och det har egentligen inte gått ner heller då på ganska lång tid. Och nu har vi ju då en utmaning inom EU också att användningen ska minska. Så vi tycker att vi har legat rätt i tiden i det här projektet som avslutades nu i våras här. Och den innovationsidén som vi har, det är dels att använda drönare för att samla in data och dels att anpassa dosen till Jordbruksverkets dosnyckel. Och för att snabbt hoppa till de resultat som vi har fått fram då, så har vi tagit fram ett koncept att egentligen samla in data och göra kartor och styrfiler då, så att man kan platsanpassa bekämpningen. Och den första delen, att ta fram segmenterade bilder baserade på UAV-data, det har vi gjort genom att lägga upp en flygrutt i en app då, så att vi har då en app som bestämmer punkter för att ta bilder då med drönaren. Och det är 6 bilder per hektar i default-versionen. Och man får även då höjddata från farkostens ultraljudsensor, så att man håller en höjd på 3 meter då hela tiden. Och drönaren står still då när bilder tas. Man kan använda en vanlig drönare, DJI, och en vanlig kamera då, så att det är ingen avancerad teknik där som används. Och sen får man fram då en koordinatsatt statistik per ytenhet från en sån här karta. Att man kan klicka på den här kartan som ni ser till höger där med ogräsförekomst över fältet, så man kan få upp en bild då på olika platser på fältet. Och då får man fram dels ogräs antal platsspecifikt och även grödans konkurrensförmåga. Och det då är ett AI som vi använder då för att räkna ut detta. Sen lägger vi även på lerhaltsdata utifrån digitala åkermarkskartan. Och därefter lägger man på de andra faktorerna som används i dosnyckeln då. Det är bland annat vilken gröda man har, omvärldsfaktorer, om det är fuktigt eller om det är torrt. Så påverkar det vilken dos man ska använda. Därefter så får man då en doskarta som ser ut precis som den här ogräskartan, mellan 25% och 100% av normaldos. Och när vi har testat konceptet så har vi kunnat dra ner användningen ganska betydligt i alla fall. En 20% neddragning av dosen. Och då tjänar man kanske 100 kronor per hektar på att använda den här metoden. Och då kan man åtminstone tjäna in, man gör en besparing som man då kan använda för att betala för den här tjänsten då.
Och de lantbrukare som jag har pratat med, de tycker att det är en ganska intressant applikation egentligen. För att man får ju en goodwill utav det här, att man har i alla fall dragit ner på dosen och anpassat dosen efter omvärldsförhållanden. Tack Thomas. Utmärkt. Och vill ni ställa frågor till Thomas så kommer han finnas nere i Landsbygdsnätverkets monter alldeles strax intill. Och vill ni se presentationen en gång till så kommer den finnas på Elmias webb, YouTube-kanalen. Så där kan alla gå in och se det här en gång till. Tack så mycket. Tack. Då hälsar vi Gustav Forsberg välkommen. Vill han följa med? Du får gärna stå här istället. Fick du ingen mygga? Jo, den här. Nu vet ni att jag viftar här om 3 minuter. Ja. Hej, Gustav Forsberg heter jag och jag kommer från företaget NitroCut i Uppsala och vi har Peter Annas från Lantmännen. Ja, jättetrevligt att vara här. Jag ska berätta, eller vi ska berätta om ett jätteroligt IP-projekt som vi har som heter klimatneutral kvävefixeringsprocess. Och det är möjligt att ni har hört talas om NitroCut förut. Vi är ett litet innovativt företag i Uppsala som håller på att utveckla en ny klimatneutral kvävefixeringsprocess för att göra gödsel. Och det är så här att ungefär 50% av den globala livsmedelsförsörjningen beror direkt av mineralgödselmedel. Och de viktigaste, volymsmässigt viktigaste mineralgödselmedlet är kvävegödselmedel. Och det här är en industri vars kemiska process, Haber-Bosch-processen, är den volymsmässigt största kemiska process som mänskligheten har skapat. Och det är en omsättning globalt i den här branschen på kvävegödselmedel på ungefär 800 miljarder kronor. Så det är en gigantisk bransch. Baksidan av det här myntet är att tillverkningen av de här gödselmedlen orsakar ungefär 2,5% av de globala växthusgasutsläppen. Och det är i linje med ungefär den globala flygindustrin. Så det är gigantiska växthusgasutsläpp som det här orsakar. NitroCaps lösning på det här är en process som vi kallar för Sunifix. Det står för Sustainable Nitrogen Fixation. Och det är en process som till skillnad från Haber-Bosch-processen inte använder några fossila råvaror alls. Den använder ingredienser som finns i luft. Syrgas och kvävgas. I kombination med förnybar elektricitet. För att syntetisera kvävegödselmedel i form av ren nitratgödsel. Och det här är en process som kan drivas helt och hållet med sol- eller vindkraft. Den behöver inte ha ett elektriskt nät. Det vill säga att den kan dra igång när det börjar blåsa. Den kan stänga av när det slutar blåsa. Och det gör att man har en oerhörd flexibilitet i hur man driver den här processen och hur man etablerar den. Och den är ekonomisk även i blygsam skala, vilket innebär att man kan göra mindre lokala anläggningar och därmed komma närmare slutanvändarna, närmare lantbruket och skära av en stor del av leverantörskedjan. Vilket innebär att vi kan vända oss till de lokala distributörerna, till exempel Lantmännen, för att göra distributörerna till tillverkare själva. Och nitratgödselmedlet som vi kommer tillverka, det är den mest effektiva kvävegödselmedlet som finns på marknaden idag. Och det här ger då möjlighet till en lokal självförsörjning av kvävegödselmedel. Det ger möjlighet till en produktionskostnad som är oberoende av energiprisfluktuationerna och den är helt klimatneutral. Det här är ett projekt som vi driver tillsammans med universitetet i Stuttgart, Chalmers tekniska universitet, SLU och hushållningssällskapet och inte minst så har vi nu ett kommersiellt samarbete med Lantmännen för att utvärdera ett business case för att se hur de svenska lantbrukarna ska kunna få nytta av den här tekniken.
Hej allesammans, Peter Anna som sagt, FoU-chef på Lantmännen. Vi är jätteglada och ska ju stå här tillsammans med Gustav idag och berätta om att vi är med som en del och partner i detta mycket superspännande projekt. Växtnäringsfrågan är ju högaktuell som ni vet och vi samverkar ju med många aktörer inom FoU-sammanhang och det ska bli oerhört spännande att följa denna processen och utvecklingen av den här pilotanläggningen då som vi kommer att medverka och följa och utvärdera tekniken och inte minst produkten på svenska lantbrukare och inte minst på lantmännens egna framtidsgårdar. Så mycket spännande och roligt. Dagens nyhet. Så, tack så mycket Gustav och Peter. Det här är ju otroligt spännande och ni kommer att finnas i montern där nere för er som vill veta mera. Nu hälsar vi Kurt Hansson välkommen för mer energifrågor, frihet från fossil energi. Varsågod Kurt. Ja, ja. Hej alla, Kurt Hansson heter jag och hörs jag? Hallå. Hallå. Det verkar inte som... Är det okej? Okay? No. Är maskinen igång? Okej, nu hoppas jag hörs. Kurt Hansson heter jag och ska presentera det här innovationsstödprojektet då som vi kallar för Lean Rye. Där vi på ett effektivt sätt ska torka spannmål utan varmluft. Och det är ett projekt som är startat i maj i år och som vi får hålla på här fram till 2025 i mars. Och det är ett samarbete mellan Lunds tekniska högskola och Linköpings universitet samt en gård, Hasta gård utanför Arboga. Alla vet att vi har en utmaning här, inte minst i dagsläget, då, att torka våra spannmål. Och sen 70-talets oljekriser så har vi då byggt många torkar på förnybar eldning av halm, flis eller pellets eller vad vi nu har. Och det som vi är ute efter då är att skippa att vi ska göra varm luft, utan vi ska kunna torka med en torr luft, avfuktad luft. Vi har inga resultat så här långt då, men vad vi kan säga det är att det finns ju tabeller här som talar om hur man kan agera då. Om vi har en luft som är under 50% relativ fuktighet så kan vi få en jämviktsvattenhalter oavsett temperatur på torkgodset här. Om vi tittar på vete till exempel så kan vi nå 12% i jämviktsvattenhalt om luften är under 50% relativ fuktighet. Och hur det här går till då, det här är en enkel principfigur där vi har en torkzon där vi kan då cirkulera luften så att den återförs hela tiden och sen tar vi bort vattnet kontinuerligt då och blåser in den torra luften genom torkzonen här. Och då är vår utgångspunkt att vi ska hålla oss under 0,3 kWh per liter vatten, borttaget vatten. Och vi hoppas då i praktiken när vi får köra det här i full skala på en gård se att vi kan nå hälften, alltså 0,15 kWh per liter borttorkat vatten. Och det är i storleksordning då en tiondel av den energi som man då använder i en varmluftstork när man kör eldningsolja 1. Så det är ett spännande koncept och som sagt vad Lean står för, alltså Lean Production som alla vet och som var Toyotas koncept för att producera bilar ekonomiskt och med så liten insats som möjligt. Och nu är det tanken att vi ska kunna köra lean-torkning, alltså en effektiv torkning som en del i lean agriculture som man kan kalla då ett effektivt lantbruk som vi måste ständigt jobba med för att bli effektivare i alla steg. Tack för er tid och jag finns i montern här nere i Landsbygdsnätverket om någon vill ställa frågor eller återkomma. Och där har du en liten modell av hur det fungerar också. Jag har en liten skalmodell där som förklarar lite mer av det här torkzonen då, hur man blåser runt luften och kör runt den så att man kan liksom kontinuerligt då inte ta in frisk luft hela tiden utan vi använder samma torkluft och tar bort vattnet så att vi får den vattenhalt som vi kräver. Så, tack ska du ha Kurt. Och
Nu hälsar vi ett gäng, de som saknas i hundarna. Annars är Jörgen Holmén, Elin Karlsson och Elin Rutgersson som ska prata om hur man kan använda hundar för att leta reda på växtskadegörare. Ja, tack så mycket. Jag hoppas att min mygga fungerar. Jag kan ta den. Så, då har vi tekniken på plats. Det här handlar om att som vi har ju ett hotande problem med ökat mängd med invasiva arter. Men svåra att hitta de här. De knackar på dörren, fler och fler kommer in i Sverige. De sprids i det tysta. Det handlar alltså om en smittspridning som inte märks. Och när de väl kommer in så ökar det exponentiellt. Så det gäller ju att kunna stoppa den här smittspridningen. Vi har anonyma ogräs som, ja, vi känner ju till flyghavre, men också nya nu då som kommer in, renkavle, hönshirsch. De här leder ju till allvarliga ekonomiska konsekvenser. Gör man inget, då minskar ju det avkastningen. För att motverka den när väl kommit in, då betyder det mycket mer arbete som behövs. Besprutning, jordbearbetning och olika sorters av bekämpningsinsatser. Det här handlar om långvariga skador, till viss del permanenta. De är oerhört svåra att bli av med. Jag hade ett exempel igår, en lantbrukare som kom fram till mig. Han hade ekologisk produktion. Han hade fått sluta med det, för han var tvungen att ta in bespruta. Han är väldigt orolig. Har han det fortfarande på markerna? Så Elin, vad säger du? Vad finns det att göra? Finns det någonting vi kan göra för att motverka detta? Ja, vi har ju ett förslag på en lösning som handlar om sökhundar. Vi vet ju det allihopa, att hundar är fantastiska på att hitta alla möjliga saker med sitt luktsinne som är så otroligt utvecklat. Och framförallt så kommer sökhundar till nytta i sammanhang där det är väldigt mycket som behöver kontrolleras. Eller om det är oåtkomligt för oss. Så vår idé är ju då att sökhundar skulle kunna leta efter ogräs, ogräsfröer, till exempel på maskiner eller i utsäde. Det är ju sådana ställen där det blir för svårt för oss själva att kontrollera, och där skulle hundarna kunna bidra. För att kunna träna hundar till detta så behöver man doftprover. Och de här doftproverna är en stor del av vårt projekt, så vi har tagit fram dem då under en lång tid. Och de här doftproverna, de måste dels vara säkra så att hundträningen i sig inte utgör en spridningsrisk. Och sen måste de också vara helt renodlade, för vi vill inte riskera att vi lär hundarna någonting som vi inte vill att de ska leta efter. Och Elin kommer visa upp här ett doftprov, hur det kan se ut med ett ogräsprov. Och det är hon väldigt noggrann med hur hon hanterar nu, för hon får absolut inte smitta det med sin egen doft. För då kommer inte lösningen att fungera. Så Jörgen, ser du att det skulle finnas ett behov av en sån här tjänst inom växtodlingsbranschen? Ja, vi har ju fått ett intresse här, och det vi tittar ifrån personer som är i utsädeshanteringen, utsädesodlare, men också i själva hanteringen av utsädet. Även i begagnat handeln med maskiner, maskinstationer som ska komma ut och köra på olika skiften. Om de har varit på något gärde där det förekommer, kan de säkerställa att det är rent. En form av förebyggande tjänst för att upptäcka det här rekordsnabbt med hjälp av hundar. Finns det inte. Vi upplever att det här kommer vara mer noggrant än det befintliga. Och att det här blir ett viktigt verktyg framöver för att stoppa smittspridningen som är orsaken till det hela. Va? Vi skulle väldigt gärna vilja hälsa er välkomna till att få se hur detta ser ut i verkligheten. Vi kommer att ha en demonstration här klockan 3:15 utanför hall A. På demonstrationsanläggningen där, i samarbete då med New Holland och MF, som vi får söka på deras maskiner. Så naturbrukstrailern, kolla efter den. Så där är vi, ses vi klockan 3. Tack. Tack Jörgen, Elin och Elin. Och ni kommer också finnas nere i montern en stund om folk vill fråga. Sist ut Henrik Hedlund. Nytt spännande projekt. Varsågod Henrik. Vi kan trycka på det. Då ska vi se. Okej. Välkomna allihop. Jag kan stå här borta.
Henrik Hedlund heter jag och jag företräder i det här fallet två stycken EP Agri-projekt som har som grund att bygga infrastruktur, digitala tjänster och användning av data i lantbruket. Där vi också jobbar med AI och maskininlärning. Vi har olika samarbetspartner med projektägaren Sensativ som bygger en öppen IoT-plattform för effektiv insamling av data. Vi har ett antal teknikleverantörer och lantbrukare med i detta. Bland annat då i Skåne, i Gödelöv, i Åhus och Hermansro och även upp i Småland i Stora Aby. Vi kommer att avsluta det här under nästa år. Om man tittar på den specifika delen av de här projekten som handlar om odling, så den stora utmaningen som ni alla känner till, hur ska vi föda 10 miljarder människor med minskande åkerarealer, näringsfattigt. Vi kommer att behöva både ekologisk odling och mer effektiva metoder för att odla, inklusive kompakt odling i hydrokultur. Så de idéer, innovationsidéer som vi har jobbat med, det är att vi använder just sensordata på smarta sätt, smart insamling, så att vi flexibelt kan fånga in data över upp till en mil via ett LoRa-nät från till exempel väderstationer och marksensorer ute i fält eller inomhus från lantbrukslokaler. Och med den datan så kan vi sedan skapa modeller för att prediktera markfukt så att vi kan bland annat bevattna och tillföra näring med precision. Och inomhus då så vill vi testa att i tomma lantbrukslokaler som en vilande resurs så vill vi se det som framtidens växthus för kompakt odling. Några resultat. På frilansodlingen så har vi redan sett att vi kan ha full kontroll och övervakning av både det lokala vädret. Kanske några känner till ett initiativ som heter AgroNord och AgroSvär där man jobbar just med lokala väderstationer och klimat. Vi har också full kontroll över markstatus, jordtryck, temperatur och fukt och hur de varierar över året. Och med hjälp av det så bygger vi då modeller för en mer optimerad bevattning och gödsling, men också bättre prediktion av skörderesultat. Där vi också använder bildanalys, där bildanalys kan ge noggranna skattningar över hur mycket biomassa som har vuxit på ett fält. När det gäller inomhusodling som jag vid sidan för att jag är projektledare företräder som forskare, så bygger den på 30 års forskning på SLU. Och det är med hydrokultur, en sprayande lösning som gör att man kan odla kompakt med väldigt hög produktivitet. Och med produktiviteten kommer också högre kvalitet och näringstäthet på det du odlar. Så att det vi har sett här är att vi kan koppla utomhusklimatet till inomhusklimatet och till exempel använda spillvärme för att lokalt värma upp enbart odlingsmiljön. Det vill säga vi eldar inte för kråkorna i lantbrukslokalerna. Här är några bilder från de här olika piloterna vi kör. Här är ett arrende, ett gammalt kostall i Gödelöv som lantbrukarfamiljen Gyllenkrok, där vi har våra piloter. Och här är några exempelbilder på den här hydrokulturella odlingen som vi kan ha i framtidens växthus. Tack! Alldeles utmärkt, Henrik. Då var de här pitcharna klara och nu träffar ni presentatörerna nere i Landsbygdsnätverket Monter. Och alla presentationer kommer ligga på Elmias webb så småningom. Tack ska ni ha!